Hur går man tillväga då man bokar ett möte och vill hitta lediga tider i andras kalendrar? Vi gör så här. Gå till kalendern. Klicka på ny. Och därefter går du till schemaläggningsassistenten. Och här ser du dig själv. Så lägger vi till andra deltagare. Jag väljer en vecka och då kan jag se vilka tidpunkter som är upptagna. Och då är det lätt att se att jag föreslår tisdag från 10.30 till 11. Den som har blivit inbjuden kommer att se inbjudan på det här viset. Och då kan jag acceptera, välja tveksam, avböja eller föreslå ny tid.